Hey! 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 H
Hjärtligt välkomna till föreställningen Förlorade ordet. Vi skulle vilja be er att stänga av era mobiltelefoner och hålla dem undanstoppade.
och också att ni inte tar några filmer eller bilder under själva föreställningen. Och med det sagt så är det hjärtligt välkomna. Vara invandrare är inte i första hand ett tillstånd eller en egenskap. Det är en händelse i ens liv. Jag har lämnat ett land och bosatt mig i ett annat. Men allt jag varit med om och det faktum att jag är invandrare i ett land har påverkat den jag är idag. Att komma till ett nytt land innebär att börja. Mycket är annorlunda. Språket är nytt, kulturen är ny, människorna är okända. Att komma i kontakt med människor kan vara svårt samtidigt som de kontakter behövs för att komma in i samhället och lära sig svenska. Att ha ett socialt nätverk som innefattar svenskar är dessutom viktigt för att bli delaktig i samhället. Integration sker genom personlig kontakt. Att komma till ett nytt land innebär att börja om. Yeah.
När jag kom till Sverige var jag först glad, men sen gillade jag inte att vara här. Det var jättejobbigt när jag inte kunde prata med någon eller förstå vad någon sa. Jag kände mig lite mindre värd. Det var katastrof när jag kom till Sverige. Jag förut för att gå vilse. Jag förut för andra. Jag förut för att andra skulle behandla mig illa. Att komma till Sverige för verkligen speciell annorlunda. Språket, färdigt och hur människorna såg ut. När jag hörde att jag skulle åka till Sverige var jag väldigt glad av människa. Du kommer ifrån här alla tänket, oh my god. Du kommer att åka till Europa och ha sånt ju. Det fick mig att tänka att jag skulle åka till paradiset eller något. Men jag kommer till Sverige och blev chockad väldigt för dåligt. Och mitt hopp om Sverige försvann. I början när jag inte kunde språket var det svårt med svenska kompisar. Men jag kände hela tiden att jag kan lära mig. Jag gick till biblioteket, såg svenska filmer. Det är viktigt att lära sig språket. Här i Sverige pratar alla svenska. Om inte kan språket och du ska gå till affären, vem ska då hjälpa dig? Du måste hjälpa dig själv. Söndagar för det uppehus där jag bodde och då kom en flicka dit, en svensk tjej som Isabel. Vi ville ha kontakt och önskade att prata med varandra. Men det var svårt att få sina flickor hjälp oss och fortsätta. Vi började leka och känna varandra. Isabel var snäll, hon lärde mig så mycket svenska. Jag skulle vilja träffa henne igen. När jag kom till Sverige kände jag mig rädd att jag kan inte lära mig språket. Jag var ledsen och arg därför att jag inte kunde förstå något. Jag var ledsen och ensam för att jag har inte kompisar här som Syrien. I början var jag rädd att folk skulle vara rasistiska för att jag blev kär. I Kurdistan pratade alla samma språk och vi var kompisar. Även om vi bråkade, vi kunde lösa problemet. Men när jag kom till Sverige blev det svårt. På kurderna där jag bodde blev det ofta bråk med de barnen som talade arabiska. Alla dåliga saker som hände när jag kom har gått med till en person som blev död sen snabbt. Jag blev mobbad i den klassen jag kom till i Sverige. Och jag kunde inte uttrycka mig. Jag kunde inte berätta när jag hade problem.
Sverige utan min familj. Jag var arg och jag var ledsen. Arg och ledsen. För att jag ville vara med min familj. Jag tyckte inte om att börja skolan i Sverige. Jag ville inte lära mig svenska. Jag var arg när jag var på skolan. De andra i klassen var rädda för mig. De pratade inte med mig. De gick undan när jag kom. Och jag kunde inte språket. Jag kunde inte förklara att jag inte var arg på dem. Jag lärde mig ingenting på 5 månader. Alla hälsar på varandra i Peru, även om de inte känner varandra. Här i Sverige är det sådana grupperingar. Alla håller med sin gäng. Där jag kommer ifrån tycker alla att det är roligt med nya människor. Kändes det annorlunda. Man känner ingen har, man kan inte hitta sin kultur som man hade förut. Det är då man märker att man måste bli en annorlunda människa för att kunna passa i det nya samhället. När jag kom till Sverige kände jag mig som en dov.
person för jag förstod inte vad andra sa. I Somalia får jag en person som skrattade och pratade högt. När jag får bilda mina vänner här har jag blivit tystare, försiktigare. Jag är inte samma person här i Sverige som jag är för i Somalia. Det känns lättsamt och tråkigt. När jag kom till Sverige blev jag isolerad och ensam. När jag började skolan kände jag mig annorlunda. Allt var svårt. Jag försökte att anpassa mig så gott jag kunde. I klassen där jag började så var det rätt så tufft bland killarna. Jag ville ju passa in och vara som alla andra. Så jag försökte bli som dem. Jag försökte bli en annan person än den jag var. Men jag mådde inte bra av det. Efter ett tag jag fick två bästa vänner som var inte med i det gänget. Med dem jag kunde vara mig själv. Och jag behövde inte längre försöka ändra på mig för att passa in. Idag jag känner mig trygg i mig själv. Jag har lärt mig språket. Jag kan vara det jag vill vara. Jag förstår inte vad andra säger. Jag bildes och känner mig ensamma. Bara till nästa bara men andra för sommaren. När jag kom till Sverige försökte jag lära mig språket så snabbt som möjligt. Jag ville få ett passande jobb och integreras i det svenska samhället. Jag tror att alla människor gör sitt bästa. Det är inte problemfritt att anpassa sig till ett nytt samhälle och lära sig nya sociala koder. Att kunna språket och att ha ett arbete tror jag har stor betydelse för att man ska känna sig trygg i det nya landet. Jag känner mig trygg i Sverige då jag kan språket och ha ett jobb. Men när jag behandlas annorlunda eller nedvärderas på grund av att jag är invandrare, så säger jag inte ifrån. Om någon hade gjort likadant i mitt hemland skulle jag ifrågasätta mer och ta strid. Men här kryper jag bara in under mitt skal. I Azerbaijan alla gillar mig jättemycket. Mina kompisar där längtar efter mig och de frågar efter mig. Och de säger att vi älskar dig. I Azerbaijan har nästan ingen mobiltelefon, iPad eller dator. De är fattiga. Men ändå, jag vill åka tillbaka där för jag känner kärlek i mig där. Här i Sverige, ingen bryr sig om mig som jag känner i Azerbaijan. Här blir jag grå. I mitt hemland blir jag påfågel. Mina färger, betongen är känslolös. Och husen som vi bor i ligger i dimma. När jag inte hittar ord så tappar jag mitt mod. Mina färger blir till dimma, då vill jag bara försvinna. Och det sättet jag är på så jag gråter när jag grå. Det är så sättet kroken ligger på, fåglar på.
Jag sitter mina vänner under bandagin, men jag hastar inte för att passa in. För svart ängar vet att det stämmer man, och vem kan då vara rost i denna stan? Svenska, jag förstår. Om du dansar, kan jag dansa med dig. Musiken du lyssnar på kan vi dela, sjunga, spela. Och sakta faller muren. Om du sjunger med mig,
förstår du, håller med, vi bara så vi är. Vi behöver inte prata, jag sjunger och du kan vara med. Inte konstigt, det är så lätt att sakna varje sekund. Jag drömmer om att bli fotbollsspelare. Fotboll kan man spela även om man inte kan så bra. Om man kan spela så behöver man inte prata. Det funkar bra att använda tycken. Det är bra med fotboll och med dans. Vamos, vamos.
kommer tillbaka till Sverige. 1977 det var då jag kom till Sverige. Om en person inte kan språket i det land man kommer till, så man inget plats, inget frågor efter ens åsikter. De säger han förstår ju inte ens. Språket är viktigt för den här intellektuellt och ger dig möjligheter att delta på olika villkor, och då blir man inte ensam. Nu när jag kan språket kan jag stå för mina rättigheter. Jag kan försvara mig och prata för mig. Jag är väldigt tacksam att jag får vara här i Sverige. Här har jag möjligheten att få lära mig mycket och få en ny svensk framtid. Den verkar vara vacker. Jag drömde. Jag drömde jag var önskad. Jag drömde om månen som avtar. Jag drömde om den ömhet jag är värd. Jag drömde om hur det förlorade ordet kom till mig. Hur det svävade inom mig och vällde fram som ett alfabet av tårar. Thank you.
där uppe. Tack för att ni kom! Thank you.
Thank you.